Hej och välkomna till veckans blogg. Blogg? Va? Veckans video menar jag såklart. Idag matchar mina gula byxor med mina gula skor. Fint va? Jag tänkte att det här skulle vara en bra plats att vara på för att det är så fina, det är typ av gräs här. Men trafiken låter ju så in i helvete. Tänker ni också på döden ibland? Jag gör det. Ibland känns den väldigt, väldigt skrämmande. Och ibland känns det som att det är en lösning egentligen. Nu ser jag den som ganska skrämmande och nära på något sätt. Jag har ganska mycket känslor i kroppen och känner mig ganska otillräcklig och ensam. Jag är hemma i Sundsvall och borde väl egentligen ha väldigt många människor att vara med. Men jag vill vara ensam. Och det skrämmer mig. Borde inte jag vilja vara med alla nu när jag väl är hemma? Eller hur gör ni när ni är hemma? Ligger ni i soffan och slöar? Eller gör ni saker aktivt? Det enda jag vill är att ligga i soffan, titta på serier, läsa bok, gå på tusentals promenader, se mig omkring, vad som har byggts nytt, vad som jag minns från när jag var liten, vart jag sprang hem om kvällarna när jag var livrädd. Och se på mig nu, kan jag gå ut klockan, ja vad nu klockan är, på kvällen är den i alla fall, utan telefon och inte få en panikångest som gör att jag springer hem. Min kompis kallade mig för strutsen för att jag alltid pratade med henne i telefon när jag skulle hem från henne. Och hon hörde hur jag bara sprang hem med stora kliv för att jag var livrädd. Alltså jag var så stensäker på att nu blir jag våldtagen och mördad. Jag tycker det är läskigt att prata om döden. Jag tycker det är läskigt att tänka på döden. För jag får dödsångest. Jag minns faktiskt min första panikångestattack. Och det var just av dödsångest. Jag skulle sova. Och sen slog tanken mig att mamma och pappa kommer ju dö innan mig. Om det går som det ska. Och vad ska jag göra då? Sen kommer jag också dö. Och då kommer det vara som när jag sover. Och om döden är som när jag sover, så kommer jag ju inte minnas någonting. Ingenting kommer någonsin att hända igen. Och jag kommer att vara bortglömd av allt och alla inom sinom tid. Och det skrämmer mig så in i helvete. Och det gjorde även det när jag var väldigt, väldigt liten. Vad kan jag ha varit? 6 år kanske. Och går in till mamma gråtandes och säger att jag vill inte att du ska dö. Och hon säger att, eller ja, rent logiskt att det kommer bli så, men att det är helt okej för just nu lever vi. Men jag sitter, det enda jag minns är att jag försöker dra av mitt hår av någon jävla anledning. Men sen minns inte jag mer av det förrän att mamma kramar om mig. Och det är min första panikattack. Och sen dess har inte jag vågat tänka på döden. Och nu känner jag bara att jag är så jävla ensam. Typ. Jag är inte ensam. Jag har hur många som helst runt om mig. Och jag vill ju vara ensam nu. För jag tycker det är skönt att andas. Men då kommer alla de här tankarna i kapp istället. Alla de här tankarna om hur jag ser ut och hur jag är.
Varje gång jag är nära på att tänka, åh gud, det här känns så himla jobbigt att berätta. För det är, jag bara berättar det här för en person. Alltså det känns så himla viktigt på något sätt också. För jag tror många som har dödsångest. Och jag har, jag är väl mer rädd för den paniken jag kommer få när jag väl tänker på det. Jag minns bara att jag såg på, det är någon jävla Disney-film om björnar tror jag. Då fick jag min andra dödsångest, alltså riktig panik verkligen. Så att jag blir så här, alltså det domnar bort i kroppen och jag vet inte varför jag skrattar, men ja, sen dess har jag inte fått en panikattack av dödstankar för att jag vågar inte gå in på dem. Och det gäller även så här rymden, alltså riktigt sån här tänk på vad rymden är och hur den kan vara oändligt stor. Och det, nej, det går inte. Och varje gång jag är nära på att komma in i det här tänket så börjar jag av någon anledning sjunga på Rudolf med röda mulen. Ja, jag gör det för att mamma sa då den första gången när jag var 6 år och fick den här ångesten att sjung någonting. Lägg dig ner och fantisera och försök liksom vända tankarna på något annat som går att följa med. Och då sjöng jag just Rudolf med röda mulen om och om och om och om igen. Och det gör jag även idag. Och jag vet inte om det är bra eller dåligt. Helt ärligt. Jag kanske borde prata med min psykolog om det här att jag ska våga tänka på döden och vad som händer därefter, men att det skrämmer mig. Alltså jag vill ju veta. Jag är så nyfiken på vad som kommer att hända. Det är nästan spännande. Men samtidigt är det så jävla läskigt. Och det är mycket som är läskigt, men inget är så läskigt som den här paniken jag får när jag blir förlamad i kroppen och bara glömmer tid och rum. Typ som att jag dör. Jag känner mig så ensam. Är jag dålig? Känner ni, är ni ensamma? Vill ni vara ensamma? Jag vill vara det och jag har svårt att stå för det. Men jag älskar bara och lyssna på fåglarna. Vet ni, jag tackar så mycket att ni kollar på min kanal. Det har ökat jättemycket bland prenumeranterna. Ni förstår. Och det är jättekul att ni likar. Och jag är supertaggad med att fortsätta prata om ångest. För det är så jävla skönt att prata med en kamera. Och sen få en massa meddelanden där ni tackar för att ni inte behöver känna er lika ensamma. För att det är någon annan jävel som sitter och blottar sig. Och jag fortsätter gärna blotta mig. Och jag vet inte vad jag säger längre. Annars, ha en bra sommar. Och har ni inte det så är det helt okej. Känner ni inte ensamma? Och jag ska försöka att inte känna mig ensam. Men jag ska fan inte försöka göra något heller hela tiden. För jag vill vara hemma i soffan. Och äta Polly. Och titta på Netflix. Fast det är 22 grader ute och sol. Det här kommer bli världens sämsta video, va? Hörs på måndag.